Men hej och välkommen till en ny video. Idag så är det bara en sån rundtur idag igen. Har ingen med mig. Vi kan gå ut. De flesta har sett det här. Så jag har visat, vissa har inte. Lite nya grejer. Ja, idag hade jag faktiskt tänkt att bygga lite. Så det blir nog en rundtur lite grann. Och sen så blir det byggande, kan man säga. Klär lite ögat. Vänta. Så. Det jag tänkte visa. Jag har inte fått tillbaka mina... Just det. Sen... inte fått tillbaka mina hästar. Det går tydligen inte att få tillbaka dem. De har sagt det att försvunna djur kan de inte ge tillbaka. Så de får jag aldrig tillbaka. Så... Men en grej som jag tyckte var lite coolt var att jag hade 10 levlar. Och jag gick och jag chantar min diamond pickaxe och kanske få lite bättre en chans eller någonting, eller få någonting bättre så det går snabbare att gräva. Då fick jag det som är väldigt konstigt, så jag tycker det är ganska konstigt: unbreaking 2, effektivitet 2 och silk touch 1. Jag tycker faktiskt att det är väldigt konstigt om man chantar upp för 30 levlar. Och sen så kan man typ få silk touch. Jag trodde man var tvungen att ha 30 lever och få silk touch. Men liksom 10 lever och jag fick unbreaking 2, effektivitet 2 och silk touch. Men det jag hade tänkt att visa idag, det jag har byggt lite. Jag har ju rivit mitt hus här borta där hästarna skulle ha gjort. Så jag håller på att bygga min nya bas här. Så vi kan gå in här. Inte så mycket här, det är bara lite tomma kistor och så. Det är inte så mycket. Vi kan gå ner lite. Så kommer vi till här. Massa hästar, eller hästar, jag menar kossor. Så jag tänker göra så det fler. Och sen håller jag på med ett sorteringssystem för just mat då. Så jag kan ha all sån här mat här. Så ja, det blir coolt. Har ingen järn, va? Nej. Verkar inte som det. Men jag hade tänkt att fortsätta. Jag ska se om allting är klart här. Jag måste få... Nej, det behöver jag nog inte. Ja, alla är klart där. Då ska vi gå på andra sidan. Då ska vi gräva lite. Det som är bästa med siltash, det är att jag får blocken hela. Så det går snabbare för mig att bygga min... Så har jag ingen sån. Eller... För mig att bygga min skyskrapa. Jag pratar väldigt mycket fel idag. Ja, vad... Nej, den tar vi inte. Men inte idag egentligen, inte så mycket. Oj, här är mina träd. Oj, nästan allihopa. Vad bra. Så. Jag hade nämligen typ på att bygga så jag ska kunna överleva och bo här under hela tiden, så jag typ aldrig behöver gå ut eller någonting. Så ja, jag håller på att bygga. Så går vi ner här. Alltså jag vet inte vad jag ska prata så mycket om egentligen. Vi kan ju säga så här ännu en gång. Välkommen alla nya prenumeranter till min kanal. Så. Nej, det kommer inte räcka det här. Kör på. Jag måste ner och mina. Satan. Oj. Jag måste ju få runt de här. Vi kan börja med att sätta ut de här då. Så, vi kan ta. Så. Vad ska jag prata om egentligen? Jag har inte med mig någon, så det blir lite tråkigt att prata rätt ut i luften. Mm.
Jo, det kan jag säga. Det är ju... Det är helg nu. Det är gött. Och snart så kommer... Snart kommer ju, vad heter det? Vad heter det? Helt så gott som... Vad fan heter det? Det heter gott som vinterlov. Jo, det är så man säger. Jullovet heter det. Så heter det. Så det ska bli kul. Roligt. Och då kommer några videos idag. Jag hade tänkt att köra med varannan dag som jag kör nu. Förutom i morgon då kommer ju, vad heter det, när jag ska tända ljuset så. Där. Måste ju fler sådana där. Hur var det man gjorde dem nu igen? Jo, nu kom jag på. Tror jag, hoppas det. Annars måste jag komma, vad är det, måste leta upp det. Det är lugnt, jag hade 5 stycken. Ganska många inne. Jag tror inte jag ska kolla om det är några admins eller någonting. Nej, det är 17 pers inne. Och Anthem, oh, det vill säga, det är alla. Alla som, nej, två stycken som är VIP Iron. Jag tänkte alla som var VIP var guld där, tänkte jag. Det var de inte. Så ska vi göra så här. Nej. Ska vi trä. Behöver hämta mer redstone. För nu tog det slut. Redstone. Oh, jag börjar få slut på redstone. Inte bra. Hatar mina redstone. Det är just jobbigt tycker jag. Nej men, förlåt för allt ljud i bakgrunden om det är någonting sånt. Så ber jag om ursäkt. Nej! Där, så ska det vara, och ska det vara så, och så. Okej, så behöver jag så. Vad håller jag på med? Det block ska ju inte bort, det är detta block som ska bort. Nej men. Jag vet. Så. Här kan vi ta dem. Där. Upp. Så. Nu får jag typ gå ner och mina iron. För att få fler hoppers. För jag gjorde typ allting för att jag... Anvilen. Så, ja. Jag är lite trött, ja. Men ändå är det inte så att det har jag lite järn. Just här är det enkelt. Mat ska jag ha med mig så. Den ska jag med mig. Det ska jag inte med mig. Det ska inte heller med mig. Inte mad. Jag har inga fuckles. Jag tyder inte, men jag kan ta och göra lite. Jag är med. Jobbigt. Så. Jag ser lite överdrivet ut. Så har vi en kvar kvar. Är det lika bra att ta hela då? Så. Och
går vi till min home spawn 2. Här eftersom att det är sån här, så här brukar det vara ganska. Ja, så glömde jag min vad heter den? Fortune, ja, jag tänkte nästan det. Så. Okay. Här. Ska se om vi kommer förbi här. Det är bra. Den behöver jag inte använda. Jag hör lava. Och jag gillar lava ibland. Nej, men varför använder jag fortune? Den ska jag bara använda när jag ska ta sånt här. Men kol behöver jag ha mycket av. Alltså, jag måste minst typ ha en stack iron för att annars kommer det inte räcka. Ja. Men kolla här, 40 kol har jag nu. Så ska vi ta den. Så. Så kan vi gå vidare. Ta detta håll bort från lava, men jag går förbi dit sen om inte. Jaha. Jag vet inte vad ska man välja, lava eller vatten. Man väljer egentligen gå den här. Är bra. Aj, satan. Bara inte dö nu, för om jag dör nu så får jag skriva. Jag litar absolut inte på detta. Så. Ja, jag är mot Kevin nu. Det är faktiskt jävligt tur det där. Uff, jag blev lite rädd att min son försvann. Att nej, jag ska hämta min diamond armor nu så. Den som är ordentligt. Det är jävligt tur att man kan skriva snedstreck back och hålla på, för det är ganska. För annars hade jag förlorat massa i min lava där. Eller i lavan. Var ligger den där diamond armor nu då? Här ligger den. Då tar vi ett par rena byxor. En sån. Då kan vi ta som jag använder lite. Och ska vi ta de här två och sätta ihop dem. Så blir det ganska bra. Bam, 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 bam. Så! Nu måste jag skriva så mycket. Home spawn 2. Och så får vi gå igenom den här dörren igen. Bara fram den. Den kan vara öppen lika väl. Bad. Var det hitåt? Kommer inte ihåg, jag tror inte det. Det var ner där tror jag. Jo, det var det. Där är svampen. Så. Tror vi.
Nej, jag vill nästan offra mitt liv igen.